Ni får gärna gå runt och titta lite närmare på bilarna. Vi stannar här till klockan 4. Så att det är ingen brådska. Ja, vi har hörlurar på oss för säkerhets skull. Och det är ju så här ibland så kommunicerar man ju med varandra via hörlurar så att kartläsaren kan berätta för föraren. Och så får ni flytta på er där, för det kommer att vara väldigt in på den bortenstans.